Ja, nu är det ju mars. Och då måste de här ut. Jag är egentligen en bilkille och ingen motorcykelkille. Men man måste ju ha 2 motorcyklar. Jag har inte skruvat så mycket på de här. Inte den här i alla fall. Den har varit rätt så snäll. Så, skitig som satan är. Men ett par stycken små bekymmer. Så, det största bekymret egentligen är att den är svårstartad ibland. När den väl är igång så går den hur bra som helst. Ibland är den riktigt tjurig. Gasen har varit av 2 gånger. Och jag vet inte om den drar tjuvluft. Men det är en sån sak som vi får ta och kolla. Det jag tänkte titta på nu är att jag har lagt märke till att avgassystemet läcker. Här nere blåser det. Det är inte helt 100. Så jag tänkte att jag ska försöka svetsa det. Men då måste vi ta av det. Och det är där det roliga börjar. Det finns säkert många av er där ute som kan någonting om sådana här motorcyklar. Jag är inte en av dem. Men vi ska försöka fixa det här. Då får jag tänka hur svårt kan det vara. Den är inga problem. Den är inga problem. Men sen så är det ju 2 i mitten. Och kylaren sitter där. Och jag vet inte om det går att ta dem där. Utan att ta av kylaren. Men sen är det en annan grej. Alltså. Här. Blinkersen. Den har slokat länge. Och nu gav den upp. Kolla. Vad är detta? Det är träskruvar. Alltså, det där är ju spöstraff på. Om du är så sopig att du inte kan laga saker bättre än så. Ge fan i att laga det. Ge det till någon som vet vad de sysslar med. Så att det är säkert samma sak på den. Och så att de har alltid slokat. Den här är ju ganska ledsen, kan man ju säga. Så jag har beställt nya blinkersar. De har inte kommit än. Men jag tänkte vi ger oss på avgassystemet först. Och se om vi kan svetsa de läckorna. Jag ska serva den också. Det är nämligen så att jag ska sälja den. Vincent, min son, har övningskört på den. Den är jättesnäll. 400 kubikare. Går hur fint som helst. Lättkörd motorcykel. Alltihopa. Inte som mitt stora monster som står bakom. Det tycker jag är lite synd. För jag gillar den. Jag tycker det är en jävligt fräck motorcykel. Alltså, ja. Herregud. Hur många ska man ha? Kan bara köra en i taget ändå. Den andra behåller jag. Men så i alla fall, för att sälja den så ska vi serva den. Byta tändstift och då får man ju lyfta tanken för att byta tändstift på den. Misstänker jag. Men tools. Börjar bra. Syns på skruven att det har hänt för. Okej. Lite längre. So, it came with a tube. Apparently. Är det en på andra sidan också? Nej, va? Är det bara... Skojar du? Jag tror det är någonting här också. Är det någon som har rundat de här fullständigt? Eller vad är det frågan om? Eller de helt plötsligt de insex. Varför inte helt omotiverat bara byta till insex? Jag får inte något rätt.
kan ju mesas lite grann. Så, fjantig ser den ut nu då. Den var det som. En anledning till att de har slokat skulle ju kunna vara för att de är helt böjda. Alltså, vad kan vi hitta under den här tejpen, tror vi? Hittar ingen under. Nej, Kora! Det är per definition en vakthund. Ja. Har vi någon form av transparent tejp också? Isch, så gammal, äcklig, klistrig tejp. Isch, vad härligt det är. Jag vill bara se vad de har gjort här. Alltså om nu blinkersen är av, vad är det för fel på att köpa en ny blinkers? Hur jobbigt är det? Ja, den är helt av. Och... Oh. Titta! Hallå, titta! Har de fyllt den med någonting? För att sen kunna skruva fast den med träskruvar. Alltså, för fan. Alltså, amatörernas julafton, herregud. Hej hunden. Tycker du låter en massa? 13. Alltså verkligen. Nu sätter nya blinkers på den. Jag får med tutan är riktigt fjöle på den. Kanske ska byta den. En riktig mästuta. Jag vill som vanligt jobba på golvet. Och man ska inte sitta på telefonen. Sist kostade det kameralinserna. Nu då. Hej. Vad var detta? Vad fan är det? Den har jag aldrig sett. Då vet man, är det ett extra tillbehör? Eller ska den faktiskt vara någonstans? Och varför? Den är ju liksom inga större problem. Förutom att den sitter bra. Den ser ut att gå till fläkten. Vad funkar inte fläkten? Vad fan de inte funderat på. Men en sak som jag tänkte på. Som är lite rolig. Jag satt inte en panna under när jag satt in den här i vintras. Det är helt torrt. Det är det inte under min Goldwing. Den har en bricka. Och den läcker. Fin motor. Där sitter ju en av våra antagonister om man säger så. Men där är lite plats här. Det får vi nu utforska tror jag. Det kanske går att ta av. Och då slipper vi lufta hela kylsystemet. Vi ska se, även med vinkeln. Den lär vi behöva. Så den ser lång ut. Me don't like. Vi kan börja utan den tror jag. Så vi bara se. Nemas problemas. Så långt. This is where the fun begins. Kom igen nu. Ja. Nej. Så. Den slangen kommer också till att det blir jävligt roligt att få tillbaka den.
Det är den lätta cylindern. Nu ska vi se vad som händer. Då är den på andra sidan den slangen. Jo. Jo. Tada! Undrar hur mycket den egentligen är i vägen. Check it out. Det är min assistent. Hej K. Tjena. Tjena hunden. Hej hunden. Ja. Hej. Hej, ska du pussas? Kan du hjälpa husse? Okej. Tada. Tada. Annars är de faktiskt lättare för då slapp man det här. Då slapp man det här eländiga röret. Nu ska vi se vad den mer hänger i. Den har med saken att göra. Igen. Där kom han. Nu är det ju lite grann en fråga om hur långt in sticker avgassystemet i portarna. Ja, jag ser varför den kylan, det är den flanschen som sticker ner här. Den flänsen gör det. Så avgassystemet har varit av för. Man kanske ska lossa. Man kan ju få lite wiggle room här. Tror jag. Det är nummer 10. Om man bara lossar kylan i framkant. Där är det av. Nu ska det vara ut. Nu är centralstödet det största problemet. Okej. Det finns någonting i det här som jag inte gör helt rätt. Jag tänker lite grann om man fäller upp centralstödet så kanske det. Men det känns som ett tvåmansjobb. Jag kan inte riktigt låta bli. Vi provar. Vad är det värsta som kan hända? Kanske ett tvåmansjobb ändå. Kan själv.
piece cake. Okej, det var nog det dummaste jag har gjort hittills. Jag var lite oförsiktig för att jag hade lite grann det här på känn. Här har vi en mycket professionell lagning. En plåtbit är satt med slangklämmor. Proffsigt. Här är de små blåshålen som jag hittade. Där. Och där. Och rent spontant skulle jag säga, det där är inget för svetsar. Och speciellt när jag ser detta här så känns det som att vi kollar vad ett avgassystem kostar. Man kan göra som den förra killen som sålde den till mig med alla de här bristerna. Det tänker inte jag göra. Fuck no. Bara för att det är kul. Låt oss se vad det är under. Jag gillar när man folk lagar saker med träskruv och kabelklämmor. Snyggt. Och vad är det här för någonting? Aluminiumfolie med något klägg. En burk av något slag. Jag vet vad det är i alla fall. Ska vi försöka starta den? Se om det låter.